Nu håller vi på att förbereda en stuntbil för en filminspelning som kommer ske i maj. Det vi ska köra med är en Golf 2 från 87. Hur kör du? 1,8 liters, 89 hästar. Ett antal på grönbete troligtvis. Det var väl inte världens biggaste. Tillräckligt för att krocka. Och skillnaden med den här då, Golf 2 och den som den ska föreställa, är att det är en äldre modell. Golf 1, första modellen av Golf. Den är lite mindre, den har lister på andra ställen, den har en färg som inte fanns till de här. Grillen ser annorlunda ut, stötfångarna ser annorlunda ut, inredningen är annorlunda. Men den heter Golf. Vi tänkte sätta batteriet här bak, för, dels för förarens säkerhet så att det inte blir några gnistbildningar och så. För vi kommer även sätta en huvudströmbrytare här bak så att en av säkerhetskillarna så fort han krockar och kan dra ur strömmen helt enkelt. Det svåraste med den här monteringen av batteriet är ju att få det att sitta riktigt bra så att det inte rubbas och flyger iväg. Vi har gjort det mesta klart. Det är bara en strömbrytare kvar som ska in. Och här har vi isolerat kablarna. Och om ni undrar var batteriet satt, så satt det här. Och här har vi ett rör. Tvärstående mellan stötdämparna för ett fyrpunktsbälte. Då ses vi i maj då. Kan du komma tillbaks, Lars? Jag fryser så antiskap-grejen funkar inte. Vet du hur varmt och skönt det är i bilen? Man skulle ha haft skoter överall och bävermussa på. Nu är jag för nära. Ja, vi kan inte köra närmare eller? Nej. Kör du närmare så klipper jag bak ändå något. Ja. Har vi läget under kontroll? Ja. De har inte gjort illa sig heller. Vi kommer igång bara och göra det man ska. Ja. Vi ser vad som händer där ute nu. De kör mot varandra. En slags chicken race. Vem väjer först? Jag tror att Jonathan kommer väja först. Ja. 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 Det var Jonathan som vände först. Ja. Vad händer, om man vad händer om man inte väjer då? Det gör det ont. Okej. Okay. Då ska vi preparera. Ja, och Lasse kommer att göra vändningen där borta. Vändningen där borta. Hur gör man för att gå och pinka? Farblå Blå sa och frågade hur vi mådde. Okej. Okay. Mådde bra. Okej. Okay. Sen var det en dam som ville köra förbi här, men hon fick vända. Det gick inget bra alls det. Ja, så här hela bilen innan. Lasse håller på att ladda där borta.
Här är bilen som vi smiter i så fort helikoptern är i luften. Och där borta fixar de det sista. Flytta Volvon bara. Ja. Ja. Han ska göra en testrepa, sen bedömer du om du är klar eller inte. Ja. Känns det, Lars? Fortfarande jävla massa adrenalin. Som man säger, det gick över förväntningarna. Det är... Ni försvagade den bilen, men det var den här som... Tog smällen. Hur kändes det de sista? Ja, sista biten kändes som att det gick ganska fort. Lars fick en adrenalinkick. Han tyckte det var skitkul. Jag frågade honom på vägen hem när jag skjutsade hem. Det här är fråga. Hur känns det? Var det roligt? Ja, annars hade jag aldrig gjort det, om det inte är kul.